Vi har kommit till den nordligaste tunnelbanestationen i Stockholm, här i Akalla. Och idag ska vi åka med den nyaste delen av tunnelbanan, nämligen blå linje, ner till Kungsträdgården. Perrongerna på blå linje, de är faktiskt något längre än vad de är på röd och grön linje. Och det här beror på att när blå linje byggdes, då förberedde man för att ha 10 vagnarståg istället för 8 som var klassiska. Det här gjorde man även på röd linje faktiskt, mellan Bergshamra och Mörby. Och man tror oftast att Akalla-linjen är den kortare av de två eftersom den har 2 färre stationer. Men faktum är att Akalla-linjen är faktiskt 1 kilometer längre än vad Hjulstalinjen är. Och den skulle kunna ha blivit ännu längre, för ursprungsplanerna från 60-talet, då hade man planer på att den här linjen skulle fortsätta hela vägen upp till Bög i Sollentuna. Troligen hade man valt ett något annat namn än just Bög, men ja. Men det kommer ju faktiskt förlängas nu, men istället ner till Barkarby. Och just nu så håller man faktiskt på att bygga på förlängningen upp i tunneln här, så spränger man ner till Barkarby. Det här konstverket, det beskriver ju 5 olika mansroller och 5 olika hjältar. Längst till vänster så har vi superhjälten och sen följt av sporthjälten. Vi har tjänstemannen och arbetaren, och sen längst till höger här så har vi pappan som tar hand om sitt lilla barn. Men det är ganska fint tycker jag. Ja, jag sa tidigare att alla perronger på blå linje är lite längre än de övriga. Det stämmer även här i Husby. Men Husbys perrong, den är faktiskt något förkortad. Man har nämligen byggt ett litet utrymme, ett skyddsrum här inne. Låt oss kika in. Ja, Husby är alltså lite unikt. Men en sak som Husby har gemensamt med alla de andra stationerna på blå linje, det är att perrongerna, de är helt spikraka. Jämför det här med exempel med T-centralen eller Fridhemsplan där perrongerna kränger ganska mycket. Och nackdelen med att ha en svängd perrong, det är att det skapas en liten glipa mellan tåget och plattformen. Så när man har byggt nya stationer på blå linje framförallt, så har man byggt perrongerna helt spikraka. Gatunamnen på förorterna längst ut på blå linje är döpta efter nordiska städer. I Husby efter norska städer, i Akalla efter finska och i Kista efter danska städer. Kista är också den enda stationen på blå linje som är belägen utomhus, men det är något som kommer ändras när Hagsätra-linjen blir blå. Kista ligger också på den längsta viadukten i tunnelbanan, drygt 1 kilometer lång. Avståndet mellan Kista och Hallonbergen är också det längsta mellan 2 stationer i hela systemet, hela 4,4 kilometer, och sträckan tar nästan 4 minuter att åka. Som bekant ligger också den mytomspunna Kymlinge här emellan, spökstationen som aldrig öppnade. Och den här stationen kommer vi återkomma till i en separat film lite senare. Hallonbergen, det är ju en liten udda station på så sätt att den har 3 spår men bara 2 riktningar. Spåret på andra sidan, det går norrgående till Akalla, och spåret till vänster, det är det södergående spåret mot Kungsträdgården. Och det här spåret, det går ingenstans, här går det inte någon tåg. Men det gör det faktiskt ibland för tågtransporter till och från Rissnedepån. Och Hallonbergen brukade ju faktiskt vara en grenstation innan Västra skogen blev det. Så gick tågen, grenades linjen av här från Hallonbergen och upp mot Rinkeby och Hjulsta. Så fortsätter vi in i den här tunneln så kommer vi till både Rissnedepån som ligger inne i berget och till Rinkeby tids nog. Näckrosen är hittills den enda station som har utgångar i 2 olika kommuner, i söder i Solna och i norr i Sundbyberg. Näckrosen har också haft flera olika arbetsnamn genom tiderna, bland annat Råsunda, Storskogen och senaste namnförslaget var Filmstaden efter filmindustrin som låg här. SL är med på namnbytet men vill i så fall att Solna kommun betalar kostnaden för att skylta om. Solna centrum, det är en av de absolut mest färggranna stationerna med den här kombinationen av grönt och rött som symboliserar landsbygden. Och konstnären har försökt att belysa en av de samhällsproblem som fanns på 70-talet och kanske även idag, nämligen urbaniseringen, att folk flyttar till storstan. Vita huset har också kommit med av någon anledning. På Solna centrum finns ju också annars såna här gamla
kurer som finns på ett antal stationer, framförallt på Blå linje. Hallonbergen bland annat har också såna här kurer. De kallas för papegojkurer, och på den tiden de användes då satt det en gubbe eller gumma här inne och blickade ut över plattformen, eftersom plattformarna på Blå linje oftast är lite längre än de är på de övriga linjerna. Och uppgiften var att se till att alla kom med tåget och ropa ut saker som att använd alla dörrpar, som vi är vana att höra. Innan Blå linje byggdes var det tänkt att Odenplan skulle få 2 perronger. Istället var det Fridhemsplan som fick dubbla perronger, en för grön och en för blå linje. Och Fridhemsplan kommer dessutom få en 3:e perrong, ytterligare längre ner i berget, när röd linje dras hit från Liljeholmen någon gång i början av 30-talet. När ett nytt tåg för första gången ska trafikera Blå linje, då är den absolut första stationen den kommer till, det är Rådhuset. Och hur kommer det så här då? Jo, så här är det. Här i tunneln i norrgående, upp om kanske 20 sekunder ungefär, där finns den ena spårkopplingen mellan blå och grön linje. Åker vi på den linjen, den enkelspårig koppling, då kommer vi till Torilsplan på grön linje, som ju har koppling till järnvägsnätet. Och vill ni se den här, då ska man lite uppmärksamma. Sitter ni på tåget från Rådhuset norrut, så efter 20 sekunder in i tunneln ska ni kika lite snett till vänster. Vid Rådhuset kan man spela boll under jorden, och för den trendige finns här också en underjordisk eritreansk restaurang. Kungsträdgården är inte bara en av de vackraste stationerna, den har också ett unikt djurliv. Här är nämligen den enda platsen i hela Skandinavien där man kan hitta den lilla gruvdvärgspindeln. Jag har stått nu en halvtimme och försökt leta upp den här lilla spindeln. Den är 2 millimeter lång och brunsvart i färgen, men den här lilla rackaren, han visar sig inte idag. Däremot så har jag hittat lite spindelnät. Det här finns faktiskt ingen annanstans i Skandinavien, och man tror att varför den överhuvudtaget kom hit, det var för att man hyrde in maskiner från södra Europa, och då följde den här lilla spindeln med, och sen så har den etablerat sig här och trivs. Ja, Kungsträdgården, det är ju den sydligaste stationen på Blå linje, och här slutar också Blå linjen. Men som alltid så var planen inte från början. Tanken var ju att Blå linje skulle fortsätta ner mot Nacka. De här planerna fanns faktiskt redan på 70-talet, nästan identiska med de som nu kommer bli av när Blå linje ska förlängas. Och när Blå linje ska förlängas nu, det har man redan idag börjat förbereda för det. Här har man spärrat av tunneln så att det inte ska komma in byggdamm, och så har man satt dit en liten dörr. Och när den här stationen byggdes, då var det faktiskt också tid för lite kontroverser. För då utbröt ju den så kallade almstriden. Och den här statyn visar också just det. Det är en almstam som någon har sågat i. Men almarna, de är kvar. Vi ska titta på dem. Det var den här platsen man ville bygga en uppgång från Kungsträdgårdens tunnelbana. Men den så kallade almstriden bröt ut. Folk protesterade för man behövde kapa ner de här historiska almarna, och det här ville inte folket. Politikerna, de sa att de här träden, de är ändå så sjuka att de kommer dö om 5-10 år, så de måste sågas ner. Idag 50 år senare så står de faktiskt kvar och lever och frodas. Folket vann till slut, och då flyttade den här tilltänkta uppgången, den flyttade 70-80 meter upp på Arsenalsgatan. Ja, det räcker inte med att Kungsträdgården är kanske den vackraste stationen som också har sitt unika djurliv. Den har också små hemligheter och nycker kring sig. Och då måste vi be oss hit ut till fashionabla adresser bakom Nationalmuseum för att konstatera att det vi sökte var faktiskt den här lilla nerklottrade kuren. Det här är nämligen en uppgång från Kungsträdgårdens tunnelbanestation. Om vi går igenom de här dörrarna, det kan vi inte göra, men då kommer vi till en gång som sedan leder tillbaka hela vägen till Kungsträdgårdens station. En liten hemlighet. Tror det här är menat mer som en nödutgång än som en faktisk uppgång, men skulle mycket väl kunna bli. Det här får avsluta den här filmen, och i nästa film då ska vi resa från Västra skogen till Hjulsta. Följ med mig då, vi ses.